Sorry, it's fame. Men, ja. Man kan ju inte bara... Alla gör misstag, så. Men... Sådär. Wow. Verkligen fick en... Han nu med gankade bort och... Vår bottling dog, men... Den är lugn, så jag kommer att få en ganking. Genom hoppa. Wow. Det var riktigt bra, jag sa. Jag sa ju det. Då är det lite en kille. Genom dess blue här. Kanske, jag vet inte. Tror inte det, va? Nej. Jag kan lyckas med det.